Då kör vi se uppgiften. Jag har 4x minus y lika med 0. Jag vill veta vad 1y är. Och då ser jag här har jag minus y. Så jag är ju sugen efter ett positivt y-värde. Och det kan jag få om jag adderar y på båda sidor. Alltså jag flyttar över minus y till höger sida likhetstecknet och byter tecken. Så det jag är med att addera y på båda sidor. Och då får jag 4 stycken x är lika med 1 stycken y.